Come on, be a fighter for me. I would let your friends go, and then you can have the school. I'm not a fighter. You can keep the school. Then how about this? You'll fight with them. If you win, I will do something for you. To the war. To the war. I have heard Germany has taken over Netherlands, Belgium, and are currently overthrowing France. We will control Europe, and then your country will control Asia. Yoshi. After Saturday, and we have dinner. We have entertainment for us tonight. So? Really? We are going to have Chinese opera. I have convinced some Chinese singers. Convinced? Well, it was either perform or die. After that, we are going to have a little competition between the Chinese and the Japanese. Really? What kind? Martial arts. Sehr gut. I've always been fascinated in that kind of artistry. So, what are the stakes? Johan, vad är det här? Men vad är det där? Jag sa till dig att inom 3 dagar ska göra färdig med den, men du är redan en vecka. Vad fan har du gjort där? Alltså, jag tyckte att om vi fortsätter lite fort... Ja, men då fortsätta. Du har lovat mig 3 veckor. Va? Alltså... Vill du fortsätta här? Eller vill du inte? Svara på min fråga då. Jag ber om ursäkt. Alltså. Ja, bra. Bra, jag behöver inte mer förklaring, men du ska ju göra färdigt inom en vecka. Ja, alltså. Jag tar det igen på. Hur gick kuxbönder igår? Ganska bra. Jag tror att vi blir klara snart i tid. Fint. Jag går och kollar till mössen nu. Ja, alltså. Jag var med dig. Jag har inte gått på, va?